Jens, kan du översätta följande? Den svenska regeringen fördömer å det starkaste händelserna med den ryska stridsbåten i morse. Государство Швеции считает то, что вы сделали, было очень смешно. Vi kräver en offentlig ursäkt och ett löfte om att detta inte kommer att upprepas. Може зузади, как же нам об этом не шутить? Скажите ему, что я согласен. Нет проблем. Никаких проблем я в этом не вижу, абсолютно. Inga problem alls, säger han. Ja, vad bra. Men då tycker jag vi går ner och håller en gemensam presskonferens. Gör ett uttalande. Пойдем расскажем об этом прессе. Да, обязательно, конечно. Det blir jättebra, tycker han. Absolut.